Να ανοίξω με την ως άλλη την γρήγανα. Du skulle ju ge mig på trynet. Delen! En som undis fick i ren förskräckelse den natten vi fick Aronia. Det märkliga ord från en röver! Varken du alltid tatt det du vill huska oss för röst! Hjälp mig då! Att ingenting kan skilja oss.